Hej och välkomna till Parasport Sverige där vi ska ha ett samtal om hur vi tillsammans kan få mer parasport i Sverige. Jag heter Per Lagerström, jobbar på Parasport Sverige och med mig i studion har jag Åsa Linares-Norlin, ordförande i Parasport Sverige. Vi har tagit fram ett parasportpolitiskt program. Mm. Varför har vi gjort det? Vi har gjort det därför att vi har identifierat ett antal områden som kan vara utmanande men också såklart skapa möjligheter för personer att gå från ett inaktivt liv till ett aktivt liv. Mm. Och flera av de här områdena, några av dem basar vi själva för inom idrotten och behöver se över. Medan andra ligger kanske på både statlig, kommunal och regional nivå. Mm. Och av den anledningen så är vi jätteglada att med oss i det här samtalet ha Vasili Kitsoplaki, idrottspolitisk talesperson för Vänsterpartiet och Maj Karlsson, socialpolitisk talesperson för Vänsterpartiet. Välkomna! Tack så mycket! Det finns ju flera moment i det här vägen till idrott och kanske det första och det som allting börjar i, det är ju lusten att idrotta. Och då hänger ju liksom också möjligheten att idrotta väldigt tätt ihop med det. Vi ska börja med att lyssna på Agneta Rothammar från Tyresö som berättar om hur hon har kommit i kontakt med sitt ski och de utmaningar som hon möter nu. Hej, Agneta Rothammar heter jag. Jag bor i Tyresö, lite utanför Stockholm. 2012 så blev jag dålig och trodde att jag aldrig mer skulle få åka längdskidor. Men på Start Impossible Camp i Östersund i januari 2019 så fick jag äntligen komma ut på snön igen. Jag fick åka sitski på längden. Det var magiskt härligt, en underbar känsla. Och sen tänkte jag att ja, nu så kan jag börja åka i någon klubb när jag kommer till Stockholm hem igen. Men det finns ingen klubb här, så jag hoppas verkligen att det kan bli en klubb framöver för mig så att jag kan vara med. Hej! Vad säger du, Åsa? Vad kan vi säga om tillgången till parasport? Det är ett ganska tråkigt exempel, va? Ja, det är det. Så här, vi ska väl säga det också att Stockholm är ju det största längdskidåkningsdistriktet i hela Sverige. Mm. Och det här är ju, det är klart, det drabbar ju våra skidåkare också. Mm. Såklart av den anledningen att det är svårt att ha tillgång på snö och tillgång till skidanläggningar. Men det här generella, att det kan vara svårt att idrotta med den idrott som man kanske främst liksom mm. vill hålla på med. Därför att det inte finns ett utbud just på den orten där man bor. Det är ju ett bekymmer mm. för många. Vad säger ni? Vad kan politiken göra i det här? Finns det styrmedel som gör att man kan ställa tuffare krav på föreningar och så? Eller vad är lösningen? Just storleken på en ort är ju väldigt avgörande för att man överhuvudtaget ska, tror jag, börja tänka i de banorna att starta upp nya inriktningar. Men självklart så borde skidföreningar kunna tänka att hur ska vi kunna ha en verksamhet som passar för alla här i vår kommun. Och när det är det här delade ansvaret, när det är kommunpolitiker ibland till och med region och vi på nationell nivå, då kan det ju köra ihop sig. Så här tror jag att det gäller att vi inom våra partier har en tydlig, att vi är ihoppratade och har en tydlig politik för att det ska som genomsyra alla nivåer. Men den andra sidan av myntet är att vi vill ha ett fritt föreningsliv, så vi vill ju inte heller liksom peka för mycket och styra för mycket. Och just idrotten har en särställning, tycker jag, i vårt föreningsliv. Att där putsar vi in alla pengar hos Riksidrottsförbundet och så hoppas vi att det blir en bra verksamhet. Vi har ju väldigt få egentligen riktlinjer när det gäller. Är det för få? Är det för få? Borde det vara fler och tydligare riktlinjer? Ibland har vi ju känt så. Till exempel så har Vänsterpartiet, vi har ju velat tydliggöra jämställdhetsbiten till exempel. Att när man ser att väldigt mycket av ungdomsidrotten, att det har varit stora lagsporter där det är pojkar som har varit dominerande som har fått mycket av pengarna. Då har vi velat liksom vara inne och peta lite grann i det i alla fall, att man ska följa upp det tydligare och så. Men sen så nu på senare år när Riksidrottsförbundet, när det har blivit den här nya visionen, 2025 heter den, va? Mm. Då tycker väl vi att man har fångat upp mycket av de frågorna.
Men just när det gäller parasporten så tycker väl vi att det har varit intressant att titta på det här med finansieringen. Ska vi faktiskt bestämma från nationell nivå att 10% eller någon annan procentsats skulle avsättas för parasport? Så förra året så motionerade vi faktiskt om det. Vi ville att man utreder det. Vad blir konsekvenserna? Det positiva ser man ju kanske ganska lätt att ja, men då vet man att de här pengarna finns och kanske flera föreningar skulle satsa. Man vet att ja, men då får vi lite extra medel. Och baksidan är väl då att, och det vet vi inte riktigt, finns det några negativa konsekvenser? Mm. Därför sa vi, låt oss utreda det här så får vi lite mer kött på benen. Och hur gick det med det förslaget? Var ligger det nu? Ja, det röstades ner i våras nu här. På hösten skriver vi motionerna och sen så har vi debatt och omröstningar på våren. Så den röstades ner nu i våras. Men vi gör nytt försök framöver. Ja, Åsa? Nej, jag tänker att det är ju... Jag tror att det är det här som behövs, för att jämställdheten är ju en del, men hela jämlikhetsarbetet och det som är, tror jag, på ett sätt en fördel kring när det gäller just parasport eller personer med funktionsnedsättning, att det är så tydlig diskrimineringsgrund. Det syns så väldigt väl om man har det på samma sätt som jämställd. Det syns också ganska väl vilket kön man tillhör. Jag tror att det behövs att vi gör den här, att man kan använda Parasportförbundet eller jämställdhetsarbete, eller inte Parasportförbundet, jag tar om det. Jag tror att man kan använda parasport som en murbräcka att visa på. Därför att få till ett jämlikt samhälle, det är otroligt svårt, visar det sig. Vi pratar om de här sakerna så blir blåa i ansiktet. Och ändå så lever de här fasta strukturerna kvar. Mm. Och jag tror att ska vi göra den här förändringen, då krävs det krafttag på olika sätt. Mm. Så att jag uppskattar det initiativ som Vänsterpartiet har tagit i det här. Och att man ändå kan fortsätta och driva på. För jag tror att det behövs riktat för att vi ska kunna få till en förändring. Den här frågan om öronmärkning och politik som styr föreningslivet är, precis som du var inne på, Vasiliki, det är en känslig fråga och en fråga som är viktig att ta på allvar. Vi kan låta Stefan Berg, generalsekreterare i Riksidrottsförbundet, ge sin syn, eller snarare RF:s syn på hur de här frågorna och hur vi får mer parasport i Sverige. Det brukar ju oftast lyftas att det behövs mer pengar. Mm. Och Riksidrottsförbundet och SISU idrottsutbildarna har ju äskat mer medel de senaste åren från regeringen. Mm. Varför har man äskat mer pengar? Vi behöver mer resurser för att klara det här utvecklingsarbetet. Vi behöver sänka trösklarna ännu mer så det blir ännu enklare att komma i kontakt med en förening och komma in i en idrottsverksamhet. Vi behöver också arbeta mycket mer med tillgänglighetsfrågan. Dels hur anläggningar ser ut, alltså först tillgången till en uttaget, men sen också hur en enskild anläggning då faktiskt klarar att ta emot personer med funktionsnedsättning. Och där har vi en del ganska stora utmaningar på olika platser i Sverige. RF försöker också arbeta med att stimulera kommuner att kanske samverka mer så att man kanske kan hitta regionala lösningar över kommungränser för att hitta riktigt bra fysiska miljöer som kommer ta emot ännu fler personer med funktionsnedsättning för att bedriva en bra idrottsverksamhet. Där tror vi är viktiga saker. Sen har ju kommunerna ansvaret för det här, men här måste vi trycka på lite från RFs sida och medvetandegöra, kanske utbilda, men också ställa ganska tydliga krav på att det här måste bli bättre så att alla ska kunna delta i idrott i Sverige. Ja, vad säger ni? Här förklarar RF om höga ambitionsnivåer, men skjuter också över rätt mycket av ansvaret på kommunal nivå, offentlig nivå. Vad är er kommentar till Stefan Berg? Nej, jag bara tänker att det är ju, nu jobbar vi på nationell nivå och det är ju lite så att det ser väldigt olika ut. Och det är klart att det är, tillgänglighetsfrågan har ju sådana olika nivåer beroende på lite på vilken nivå det är. Liksom. Men jag tänker att en sak som är viktig som vi var inne på hela förut också är ju just att se hela tillgänglighetsfrågan som en diskrimineringsdel. Och där har ju vi har ju den lagstiftningen som har förtydligat där man ser bristande tillgänglighet som just diskriminering. Och där har vi varit också motionerat om i riksdagen om att förstärka den lagstiftningen, se över den och också förstärka den. Jag tänker att det som blir väldigt tydligt här och som jag tror är en viktig del, det är just den här
om man ska säga, samarbetet mellan olika delar av samhället. Här har vi näringslivet och kommunerna, vi har oss på nationell nivå som trycker på för att också synliggöra de brister som finns. För där tror jag att en stor del av det också ligger. Precis som vi pratade om från början, att parasporten har blivit mer och mer synliggjord och också växande. Och därmed så ökar ju också trycket på att de hinder som finns också ska tas bort. Liksom. Jag tänker att det är ju, jag såg några siffror här, jag tror att det var Myndigheten för delaktighet som hade hört sig för bland kommunerna vad det, hur det såg ut med tillgängligheten just till idrottsanläggningar. Och att det fortfarande kan vara nästan 30% som svarar att deras lokaler inte är det. Fast vi har den lagstiftningen som vi har. Och det är ju egentligen så att man från kommunalt håll då liksom bryter mot lagen medvetet. Och vi tänker att de kanske faktiskt, ja, det kan ju vara som Stefan Berg säger, att det saknas kunskap. Det kan också vara så att det saknas pengar. Vi vet att det är ju brist på idrottslokaler på väldigt många håll. Så det är någonting som vi har kikat på. Kan man ifrån vårat, ifrån riksdagen se till att det kommer ut lite stimulansmedel? Så vi har avsatt en pott i vår höstbudget nu senast. Så har vi sagt att det behövs ett faktiskt miljardstöd till kommuner för att bygga nya lokaler och för att renovera gamla lokaler. Mm. Och då måste ju tillgänglighetskraven vara en del av det. För att man ska få del av de här pengarna så måste man också se till att det blir en hög tillgänglighet. Att man möjliggör flexibla lokaler så att man möjliggör för många olika sporter och många olika typer av idrottare måste ju kunna få tillgång till kommunala lokaler. Mm. Så att, Där försöker vi i alla fall stötta upp kommunerna, för vi vet att det kan ju vara så också att man bygger en idrottsanläggning vart 30:e år, att man inte riktigt har kunskapen heller. Nej. Så där kan ju RF spela en roll. Vi har också tittat på Danmark som ett positivt exempel, där de har någonting som heter LOA-fond, lokal- och anläggningsfond, där man från nationell nivå stöttar upp med forskning, med till och med arkitekthjälp för att liksom hitta nya sätt bygga anläggningar, så man inte bara upprepar gamla misstag, utan man tänker nytt och tänker brett, så att man inte heller bygger specialhallar som man tror, här ska det bara spelas innebandy, eller här ska det bara vara en typ av liksom, idrott. Åsa, vi från parasportens sida pratar mycket om universell design som en lösning på det här. Varför är det viktigt? Därför att vi har precis pratat om det här med tillgängligheten och att den många gånger kan vara ett bekymmer för att ta sig in i en anläggning. Om man väl kommer till anläggningen men sen inte kommer in och kan utöva idrott, så ställer ju till väldigt mycket såklart. Och man brukar säga det att det är nödvändigt, absolut nödvändigt för ungefär 10% av befolkningen, och sen för 30% så är det önskvärt och det är bra för resten. Så det är ju inte så att gör man idrottsanläggningar som är tillgängliga så passar det bara en liten del av befolkningen, utan det passar väldigt, väldigt många och det underlättar för många. Vi går vidare till ett annat viktigt område och ett politiskt område som är omdebatterat. Det här med att ta sig till idrott och färdtjänst. Vi ska lyssna på Stefan Jansson som är rullstolsrugbyspelare, om vilka utmaningar han möter och hans tankar om det. Hej, jag använder mig av färdtjänst, och den formen av färdtjänst jag använder tillåter mig endast att ta med den rullstol jag använder till vardags. Jag utövar idrotten rullstolsrugby, och i den idrotten har man en specialutformad rullstol just för den sporten. Min fundering är så här. Ska man inte kunna använda sig av färdtjänst och utöva den idrott man vill genom att kunna ta med sig sportutrustningen i taxibilen? Men jag vänder mig till dig, Maj. Nu borde man kunna svara ja på Stefans direkta fråga där. Ja, absolut. Jag tänkte att där ligger ju också, Vasilika kommer att prata mer om det, vad vi har för förslag, vad det kommer till färdtjänst. Men jag tänker att jag tycker att hela den här frågan om universell utformning och om att någonstans är det så här att vi måste anpassa samhället efter människor och inte att människor ska behöva anpassas efter samhället. Och det är ju det som egentligen är hela den övergripande frågan som vi diskuterar här. Det är så himla bra hur ni har lagt upp det här också, för att visa på de specifika delarna som sätter hinder. Och också där jag tänker att det ibland är ganska
egentligen ganska enkla medel man kan se till att det blir en helhet, så att man kan liksom på något sätt anpassa samhället efter människor och inte tvärtom. Men Vasiliki ska få säga mer om våra förslag kring just färdtjänst. Ja, låt höra Vasiliki. Vad tycker ni om? Hur ska vi åtgärda det här? Ja, nej, men det är ju så bra som ni berättade om, har ju ni tagit fram ett politiskt program här. Ett parasportpolitiskt program som vi har kikat på. Och just fått upp ögonen för hur vi behöver jobba lite bredare med färdtjänstfrågorna. Så vi håller på att fila på förslag till motionen nu inför hösten. Och se hur vi kan få till det här på ett bättre sätt. Och det är ju lite lurigt då. Dels är det jag som håller på med idrottsfrågorna som är på socialpolitiska området. Sen har vi Jens Holm som pysslar med trafikfrågorna. Och det här, er uppmaning är ju att vi ska försöka hitta samarbeten. Och här ser vi att vi kan jobba mera på tvären. För att just idrottsfrågorna behöver vi lösa genom tre olika utskott. Så det är någonting vi kommer motionera om till hösten. Mm. Vi har redan börjat kika till exempel på, bara för några veckor sedan så tittade vi på nu när det är smittorisk, när det gäller färdtjänst, att man ska ha rätt att åka ensam. För nu kör ju alla idrotter igång, och ska det då vara jättemycket regler kring själva tävlingarna, kring träningarna, så kan det ju inte vara så att vägen dit är en smittorisk. Mm. Då har man ju liksom missat hela frågan egentligen, faller ju då på färdtjänsten. Så där har vi krävt att man från regeringens sida ska gå in med extra stöd så att färdtjänsten kan utökas, så man har rätt att åka ensam. Så det är någonting vi har försökt agera nu, och sen så kommer vi med mer förslag till hösten. Åsa, det låter väl väldigt bra det här med tre olika politikområden som pratar med varandra. Vad är ditt medskick till motionsskrivande riksdagspolitiker? Nej, men jag uppskattar det jättemycket att man tar tag i frågan. Därför att det man gör egentligen med färdtjänsten, den kallas ju också för särskild kollektivtrafik. Då som ett komplement till den andra kollektivtrafiken. Och då har man tagit regler från den allmänna och så har man applicerat över dem på de särskilda. Så att till exempel kan det vara så här att jag som använder en permobil för utomhusbruk, som tur är har den en joystick, hade den haft ett styre, då får jag inte åka kommunala färdmedel för styren. Man får inte ha fordon i styren. Och det förstår jag, därför det handlar ju då om att man inte ska ta med sig cykeln och moppen i tunnelbanan eller på bussen. Men det är här det krockar. Mm. Så att även om intentionerna många gånger är goda, så krockar det när man kommer till den här målgruppen. Därför att det ställer så väldigt mycket på sin spets för den här gruppen. Och just när det gäller att Stefan inte kan ta med sig sin rullstolsrugbystol, men det är helt okej att åka med stora hockeytrunkar i tunnelbanan. Så att man behöver se över det, så att det är jättebra att man sitter och att man tittar på det med flera olika ögon, tror jag. Ja. Det här var ett samtal om hur vi får mer parasport i Sverige. Jag tycker att orden strukturellt, strategiskt och systematiskt ändå sammanfattar det här samtalet vi har haft. Vi tackar Maj Karlsson, Vasiliki Tsouplaki och Åsa Linares-Norlin för det samtalet. Tack.